nya basräkningen är fortfarande Janne Lund i täten. Sen har vi väl, var det Björklund, nummer 13 där. Ja, Jesper Björklund från Fjögersta på en andra plats. Nummer 28 där. Ska det vara Pontus Jakobsson från SK Nyköping på tredje plats. Sen hade vi då start nummer 31. Stefan Berglund på en fjärde plats. Ja, på femte plats har vi då nummer 8 Christian Andersson. Och så har vi nummer 22 där, Marcus Tappio från Säffle. Ja, okej. Ja. Nummer 12 här, då som är Janne Lund i täten, följd av Jesper Björklund. Och sen är det en ursinnig attack här från start nummer 28. Pontus Jakobsson från SK Nyköping, och de krigar stenhårt. Björklund och... ja, Jesus, ja. Det var snyggt. Får man lov att säga. Jesper Björklund får finna sig att bli degraderad. Pontus Jakobsson går upp på en andra plats. Han fick ordentlig fart med sig här från den här nya bansäkten. Så har vi en intressant fight här också mellan nummer 8 Christian Andersson och Marcus Tappio. Ja, då ska vi se. Janne Lund ser inte ut att vara mycket att göra åt. Ja, ni ser själva, det går fantastiskt fort här på tillbaksvägen in mot vänsvängen. Ja, Janne Lund. Söter blir dagens första hitsegare om det inte händer någonting alldeles extremt. Nej då, Janne Lund i mål som hitsegare. Vi har nummer 28 Pontus Jakobsson på en andra plats. Nummer 13 där.